Trumps twittrande fortsätter skapa jojo-rörelser på börsen och idag blir det en cocktail av private credit och bolagssnack i studion. Dessutom ska jag och Gabbe gå CLO-skola. Varmt välkomna till Börslunch. Mars i kalendern. Börsen öppnar upp, va? Nu är det ner 0,2%. Mellan oss det sitter Stefan Engstrand på Ymer där han är vd och förvaltare. Jobbar alltså med CLOer som är private credits lite finare kusin. Vi ska återkomma till det här ämnet mycket och då får du rätta mina felsägningar. Johan Larsson från Nordea sitter också med oss och han ska berätta varför småbolagsklockan är slagen och det är dags att köpa denna skamfilade tillgång. Men allra först ska jag säga varmt välkomna. Och så vill jag höra lite allmänna tankar om den här galna börsen. Igår var ju tämligen omskakande och även idag har vi bytt från rött till grönt under processens gång. Ja, absolut. Tvära kast. Men det är väl det som är då kännetecknande för den marknaden vi befinner oss i. Att så fort det börjar slå så är det jättemånga aktörer som kliver bort. Marknaden blir tunn och då blir det liksom ännu större svängningar. Men igår så är ju frågan, var det botten eller var det ett perfekt tillfälle att ta av lite risk? Och den här frågan är svår att besvara helt enkelt. Tankar om turbulensen? Ja, vi ser ju samma på kreditmarknaden. Igår hade vi en marknad som öppnade med turbulens även hos oss. Vi var nästan 15 punkter wider på det kanske mest likvida av indexen, high yield-indexet crossover i Europa. Och helt plötsligt så kom det lite nya tweets och annat och vi var 20 punkter tajtare helt plötsligt. Så vilket är väldigt stort sving. Vi har ju med oss en meme idag. Vi tog en meme som vi hittade på nätet. Ni har säkert sett den förut. Det är Donald Trump som ritar och skriver. Han skriver att er tekniska analys har ingenting att hämta mot mina tweet. Man kan ju fråga sig om förtroendet för marknaden påverkas långsiktigt av att irrationella drivkrafter som det här faktiskt spelar så stor roll. Fast det här tror jag marknaden fick en försmak av redan under hans första period som president och han liksom öppnade varje morgon på sängkanten med att twittra någonting vilket ledde till stora marknadsrörelser. Så det här är väl någonting som de flesta är medvetna om nu, att då kommer de här abrupta och snabba utspelen som snabbt och kan det kommer något i andra änden direkt efter och så vidare. Så att en del av den nya marknaden får man väl säga. Kreditmarknaden i sin helhet, vi ska prata om olika delar av kreditmarknaden sen, men är den nyktrare när det gäller tweet och impulser? Ja, kanske något nyktrare. Krediter har väl klarat sig relativt okej ändå, tycker jag. Men även vi påverkas och det kommer ju smyga sig in en riskpremie som kommer förmodligen bestå ett tag, även i kreditmarknaden, baserat på allt som kommer ut och hur slaget det är. Utan även vi får ju effekter av det. Vi kan titta på slagigheten. Vi har oljan och Wall Street S&P 500 på en bild. Stort slag, inte minst till höger i den här grafen som var igår när allting vände. Du ställde frågan om det här var botten. Har du svar på den frågan också? Nej, det har jag inte. Men om man tittar på den här grafen så det som var intressant är ju att den här regionen har ju inget större bidrag till den globala BNP:n utan fokus ligger ju på olja och energipriser. Och inledningsvis så var ju korrelationen mer eller mindre 1.0 med oljeprisutvecklingen. Men de sista dagarna så har det faktiskt inte sett ut på det viset, vilket indikerar att det sannolikt är lite utflöden på fondsidan. Så att fonderna blir liksom tvungna att sälja trots att oljepriset kanske då faller tillbaks. Vad intressant. Så det finns en skräckeffekt som bryter korrelationen mellan oljeprisen och börsen alltså? Ja, man brukar ju säga att börsen och marknaden behöver liksom hänga upp sig på någonting och då blir det givetvis oljepriset och det finns ju en underliggande förklaring till det. Och initialt är korrelationen liksom vänder oljepriset ner och går börsen upp och vice versa. Men här nu de sista dagarna så har det inte riktigt sett ut så. Och då kan man få känslan av att när börsen då börjar leva sitt eget liv och det går söderut att det är liksom ett tecken på att det är lite fondutflöden helt enkelt. Jätteintressant. Mera flöden snart, men först lite nyheter, eller hur? Ja, men precis. Vi har nischbanken Morrow Bank som stiger nära 9% på nyheten om att de köper Medmera Bank från Kooperativa förbundet som ju äger Coop. Och sen apropå twittrande eller apropå någonting som nästan har blivit en meme-aktie nu, Sivers, som vid börsöppning var den mest omsatta aktien på Stockholmsbörsen. Först upp 8% och sen ner 4% sist jag kollade och även upp 250% på en månad. Och
men privata affärer skriver om risk för nyemission här också. Och sen händer det grejer på den katalanska modemarknaden, visst Gabbe? Stämmer, jag har precis lärt mig uttala Puig Brands, stavas Puig, och som också äger svenskgrundade Byredo för övrigt, stiger 15% på snack om en potentiell sammanslagning med amerikanska Estée Lauder. Sen fortsatt affärsvilja också i private credit-atmosfären. Japanska SMFG, som är landets näst största långivare, överväger enligt Financial Times att köpa Jefferies. Det här låter ju som en potentiell riktig rökare till affär om den blir av. Jefferies har sjunkit med 40% sedan september på grund av kreditoro i stor utsträckning väl? Ja, precis. Det har varit en del kreditoro som diskuteras i just vissa av de där amerikanska bankerna och exponeringen som är mot liksom, private credit och direct lending-delen av den marknaden. Vill du flika in har du någon reflektion kring den bankoron? Man blir alltid orolig när det är oro kring amerikanska storbanker. Absolut. Jag kan liksom mer eller mindre bara förhålla mig till vad som skrevs. Jag förstår ju hur det hänger ihop då, liksom att en viss del av marknaden då är exponerad mot en annan del av marknaden och så blir det lite kedjeeffekter så att säga. Men vi har också exponering, den är inte enorm eller jättestor, det är mot den lite tryggare delen av det här segmentet som Ingen kritik mot det. Det finns så många nyktra investerare som har han som sitter bredvid mig. Inte minst. En till kreditnyhet vill jag nämna, och det är ju kapitalförvaltaren Apollo Globals fond för privata krediter. Debt Solutions heter den, och man begränsat uttagen till 5% av tillgångarna efter att investerarna ville ta ut hela 11%. Cliffwater har väl varit ute med ett liknande besked. Vi är ganska vana vid den här typen av nyheter. Ja, precis. Vi har fått mycket nyheter och det är framförallt från den amerikanska kreditmarknaden. Och det som händer där är ju lite komplicerat. Så man har, till att börja med så har det varit en enorm tillväxt i just private credit och framförallt i USA. Så marknaden har växt enormt och sen så har den även vuxit med supporterat vissa sektorer och då framförallt software och AI-relaterade bolag. Och sen har den då i kombination med det så har du också vissa fonder som har tillåtit likviditet med en underliggande produkt som saknar likviditet. Och då blir det ju problem. Och den nyheten som kom idag då med Cliffwater Apollo delvis refererar det till Interwall Funds. Och det är ju en produkt som är ämnad för retail där man är mer eller mindre tvingad att ge kvartalsvisa inlösen om minst 5%. Och det där är inte ett problem med en stark marknad med kraftiga inflöden och annat. Men investerare som blir lite osäkra på softwareexponering och som börjar vill få ut pengarna, så blir det ett jättestort problem. Och helt plötsligt får man då gata, som det brukar kallas lite slang. Och man klarar inte längre att ge investerarna kvartalsvisa utbetalningar enligt vad de önskar, och då får man då i det där fallet var det ungefär hälften av vad investerarna önskade som betalades ut. Men det är alltså inte lika stort på den europeiska marknaden, det här med private credit? Precis, så det är absolut drivet från USA och framförallt den software-exponeringen och AI-exponeringen som har diskuterats mycket i media är väldigt USA-koncentrerat. Så att, och sen så är det ju också private credit, kan man ju prata om. Vad är private credit? Gabbe pratade om lite om att är vi private credit? Nej, vi är inte private credit, utan en stor del av private credit-marknaden där är det som vi brukar prata om direktutlåning på svenska, alltså direct lending, och den står för en merparten av private credit-marknaden. Och det är ju då onoterade mindre bolag med bilaterala lån mellan en långivare till ett bolag som man kanske inte har hört talas om. Medan där vi är i våra marknad så är vi snarare mot large cap-segmentet. Det är ett stort lönsamt bolag, man har allt som oftast hört talas om det, och det har en rating, så att vi är väldigt olika spektrum av kreditmarknaden. Men framförallt det är ett USA-problem mer än ett europeiskt problem. Kan jag göra en primitiv trappa då, där private debt eller private credit, direktutlåning till lite mindre företag, är lägst ner, ni är mitt emellan, CLOer är ratade, det finns en andrahandsmarknad, och så har vi den konventionella företagsobligationsmarknaden på trappsteget ovanför. Ja, men lite så kan man se det. Vi ligger liksom närmare det segmentet i varje fall, och väldigt långt från private credit. Så att vi är snarare mot kanske det som man kallar för high yield, som liksom vanliga obligationer. Det är det vi brukar jämföra oss med. Vi pratade om att private credit finns i Europa, det är väl tämligen närvarande också här, men bara så att du har sagt det, men jag vill att du förtydligar det, men software-exponeringen, mjukvaruexponeringen är mindre i de europeiska
private credit än i amerikansk. Precis, även där så har det varit mycket rubriker om hur stor exponering faktiskt är. Och det har pratats om att upp till 25-30% av de här private credit-fonderna i USA har software-exponering. Om vi tittar i våra portföljer och tittar i våran då large cap-segmentet, eller om man pratar leverage loans och stora välfungerande bolag, så bara där ser vi att det är ungefär hälften av exponeringen mot software i Europa jämfört med USA. Och tittar vi i våra portföljer så ut så har vi någonstans runt 3-4% av software i våra portföljer. Det vill säga en ganska liten sektor för oss. Så att det är en stor skillnad mellan både marknader och exponering. För du investerar ju i C-lower. Hur liksom tänker du nu i den allokeringen? Väljer du bort C-lower som har mer mjukvaruexponering eller hur agerar du? Precis, så i grunden så är C-lower väldigt diversifierade så vi kommer inte ha en stor exponering mot en enskild sektor eller ett enskilt bolag. Det är det ena. Det andra är att vi är också med och driver när vi skapar nya C-lower och då kan vi undvika vissa sektorer så som software. Så om vi tycker att det är en dålig transparens och det finns vissa orosmoln på himlen så kan vi minska den sektorn. Så att, sen finns det ju om man bara tittar på vår exponering som trots allt är låg, men även där finns det faktiskt vinnare. Det glömmer man ibland bort. Det finns ju vissa vinnare i det här segmentet också som faktiskt kommer kunna stå sig ganska väl i en liksom ny AI-marknad. Jag tänkte lite tvärtom. Nu blir det ju så att du jobbar med C-lower men du är hitbjuden för att prata om private credit för det är det alla fokuserade på. Drar nedvärderingen av private credit som segment, det drar med sig ditt segment också gissar och hela kreditvärlden. Ja, precis. Ja, men det påverkar. Vi har ju en graf på det där man ser på det breda Leverage Loan Index, Morningstars European Leverage Loan Index. Så här ser vi då hur indexet har utvecklats sedan 2025. Och det här är ju, vi är ju då i den leverage loan som är stora. Det är lönsamma och det är ratade bolag. Där finns det en andrahandsmarknad och här ser vi då prissättningen av det här indexet och hur det har fallit. Och det som kanske är extra intressant med den här grafen är att det började falla ganska långt innan det utbröt krig i Mellanöstern. Och det hade mycket att göra med det som hände på kreditmarknaden i USA. Så även för oss har det här haft påverkan på vår prissättning och på prissättning i andrahandsmarknaden. Ser vi på hur vi agerar i den här typen av marknad så sista 10 åren har vi haft 2 tillfällen som har varit väldigt attraktiva att investera i. Det har varit 2021 i efterdyningen av corona. Det har varit 2023 i samband med omprissättningen av räntemarknaden generellt och kreditmarknaden. Och nu får vi ytterligare ett fönster att investera när vi kan helt enkelt ta mindre risk och bibehålla målavkastning. Så för oss är det här ett fönster och möjlighet att investera på attraktiva nivåer. Så screaming buy på CLO-marknaden? Ja, vi är försiktiga och men det vi gör när det kommer den här typen av dislokeringar är att till att börja med så har vi ett långsiktigt mandat, vi är långsiktiga investerare, vilket är liksom ett skydd för investeraren, trots att vi har ganska bra likviditet i underliggande. Det andra är att vi kan också riskmanagera fonden och gå ner i risk och med bibehållen målavkastning istället för att kanske ligga kvar i andra. Vi har ju 2 ganska olika ämnen på menyn idag, men man skulle väl kunna säga att det rimmar lite det här resonemanget om Stefan får rätt och CLO-marknaden har handlats ner och ska komma tillbaka. Du tittar på svenska småbolag på aktiesidan. Vi har pratat om det väldigt mycket, den hårda pressen som råder där. Nu ser du ett tillfälle att köpa billigt inför en normalisering. Ja, om man tittar historiskt i alla fall och med svenskt fokus så har ju uppmaningen varit att man ska äga småbolag, att en del av portföljen ska vara småbolag för att alla stora bolag har varit små någon gång och det är ofta här tillväxten finns och sådär. Nu då under de sista åren här så har ju småbolagen gått sämre och det finns en förklaring till det. Och här och nu då så inleds året med en riktig utförslöpa. De mindre bolagen har ju en mer lokal efterfrågan. De större då är mer globala, de mindre bolagen är mer skuldsatta, de är beroende av bankfinansiering, de större bolagen, ja, nu på senare år, många har ingen skuld och behöver de låna så lånar de direkt av marknaden. Det har varit mer ett problem att skifta ut kapitalet till aktieägarna och sådär. Och de mindre bolagen är oftast underleverantörer till de större och när det blir sämre tider då så blir de pressade av de större bolagen när de försvarar vinster och marginaler helt enkelt. Så det finns en förklaring till att de mindre bolagen har haft det lite tufft. Väldigt mycket kopplat till då att Sverige har gått sig så där att tillväxten har varit dämpad och så vidare. Nu verkar ju konsensus vara inne på att det väntar en återhämtning.
att vi kommer att få se bättre svensk BNP och att de svenska hushållen förväntas då öppna plånböckerna och spendera lite mer. Nu får vi väl se om det blir så med tanke på det som händer i Mellanöstern. Men det är lite ironiskt att det är här och nu då, ett bett på en bättre svensk ekonomi, då är det väl småbolagen man ska fokusera på. Och då inleds året med att småspararna roterar ut ur den här delen av marknaden och in i storbolagen där värderingen då har skenat iväg ganska kraftigt. Man skulle vilja att en stor respekterad nordisk institution inte bara sa att det var läge utan faktiskt köpte lite grann. Och du kanske kan vara ett gott föredöme där. Men det har vi gjort. Vi har köpt och vi har viktat upp i småbolagen och som jag säger, givet det som har hänt, men framförallt också att storbolagen har leviterat allt högre. Uppgången, bredden har varit dålig. De här enorma kapitalinflödena när marknaden roterar från USA in i Europa och Sverige och så vidare. Då. Det är uppenbart att tidvattnet har lyft och gynnat Stockholmsbörsen och de här pengarna träffar ju framförallt storbolagen. Och sen är det ju så att när det blir en sån här utförslöpa, nu ser vi den i marknaden i stort, men det började i småbolagen. Först är folk intresserade av att köpa och sen fortsätter det att falla och vad många köpare då, inte minst institutioner gör, det är att de ställer sig vid sidlinjen och tittar på. Man vill se en tydlig botten oftast innan man kliver in. Man väntar till den här säljvågen bedarrar. Så det är också en indikation om när det liksom faller på det här viset, småspararna roterar ut. Och så ovanpå det så har vi givetvis den här historien om att det är en större svensk institution som också har bidragit och sålt en del aktier. Vi har träffat honom. Han var här i studion och det lät så här. Ja, alltså, först så skulle jag konstatera att AP3 är ju överviktade svenska aktier. Ja. Sen så får vi gå ut och dementera de där ryktena. Det finns liksom en aritmetik bakom det här som på något sätt är rimlig. Vi har svenska småbolag, vi köper och säljer svenska småbolag. Vi har agerat i, och som vi kan se, holdings, vissa bolag. Men det är viktigt att komma ihåg att vår omsättning som procent av daglig likviditet alltihopa aldrig stör marknaden. Där kommer vi tillbaka. AP3 stör aldrig marknaden och verkar ha stört vårt tekniska system en kort sekund. Jonas Thulins utfästelse om att AP3 inte stör marknaden har väl mötts av en viss misstro där ute, skulle jag väl kunna säga. Det behöver inte du recensera, men det är väl inte möjligt att, även om man inte vill det, så kanske den faktiskt har fått en påverkan. En flödespåverkan ovanpå en redan svag grund, eller vad ska man säga? Ja, absolut. Jag kan ju bara gå på vad som har liksom diskuterats i media, men även när jag frågar runt bland kollegor och före detta kollegor på stan så får man ju bilden av att om det nu är mer eller mindre rekordutflöden i småbolagsfonderna och så där, så kommer det till ytterligare en säljare så blir det ju en effekt på marginalen oftast. Och man ska inte glömma att även om man bara säljer vissa aktier så når man en punkt när nedgångarna i de här aktierna blir så häftiga så att folk börjar sälja det som har gått bra, så att säga, för att ta vinst i det som har gått bra, för att backa upp det som har liksom gått dåligt och gått med förlust och så där. Så att min bedömning är att det, så att säga, när jag frågar runt, att det har haft en effekt på marginalen, och det är ytterligare en sån faktor som gör att jag då är beredd att kliva in och vikta upp och gå emot det här. Jag tror att vi har satt en botten nu. Småbolagen har väl ändå stått emot relativt väl i den här Iran-oron, eller vad säger du om det? Ja, man kan väl säga så här, och för oss, det kan ju vara viktigt att understryka, så har vi ju då i andra änden viktat ner de större bolagen. Vi är ju den typen av institution som äger aktier över tid. Så här. Och jag menar, om börsen fortsätter falla så kommer ju småbolagen att följa med, men det här gapet som har växt då, eller som har öppnat upp sig mellan stora och små bolag, där tror vi ju att det gapet inte kommer liksom öppnas upp ytterligare. Och sen det här, i alla fall sen vi började köpa, så har då småbolagen fallit mindre än de större bolagen. Så att. Och för de som kollar på det här och får lön imorgon, liksom, hur ska man tänka nu? Liksom, vad ska man kika efter för parametrar för att hitta rätt i småbolag? Du skulle ju köpa CLO:er, sa du ju. CLO:er och småbolag. Det är redan klart, tror jag. Ja, fint. Ja, nej, men det är ju en individuell liksom situation som är svår att bedöma så här, men att jag tror alla vet hur aktieägandet ser ut över tid. Och när det svänger som det gör nu så är det också sådana här faktorer att jag menar, det kan vara bra att sprida ut köpandet över tid till exempel.
Det är oftast dåligt att sälja i panik när det faller kraftigt och så vidare. Och missar man de här 10 bästa uppgångsdagarna på börsen över tid och så där, så är det väldigt mycket performance som försvinner. Och just småspararsegmentet har ju historiskt haft en liten sån här benägenhet att bli exalterad och köpa nära en topp och sen få panik då och sälja nära en botten. Våra tittare köper där det är blodigt, särskilt när det är deras eget blod som pratar. Avslutningsvis, men vi kan sammanfatta så här. CLO och krediter i allmänhet har prissats ner på ganska bred front. Och det kan man ta rygg på om man vill som tittare. Ni har själva, även om du inte vill rekommendera någon, så har ni själva minskat ner andelen storbolag till förmån för mindre bolag på börssidan. Sista frågan till dig, Stefan. När vi snackar små och stora bolag, då är private credit liksom microcap. Ni är midcap eller large cap och vanliga krediter strax ovanför på något sätt, om man vill göra en allegori. Ja, lite så kan man se det. I varje fall om man ser hur storlek på marknader och lite likviditet i marknader så kan man se det. Men även våra bolag är ju, om man jämför med till exempel svenska bolag i svenska börsen, så har våra bolag en typisk sett en ebitda någonstans 3 till 500 miljoner euro. Det är ett ganska stort bolag ändå, så att man kan tänka sig ett Anticimex eller något liknande. Ett stort bolag som skulle kunna ingå i en av våra portföljer. Och när Anticimex kommer till börsen. Hoppas snart. Men det får vi ta i ett annat program. Börsen är tillbaka 11.45 imorgon precis som vanligt. Häng med oss då och tack för att ni kollat. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.